Tja, Max Nyman, och välkomna till en ny Scrap Mechanic-video. Jag såg det här på min feed igår på Twitter, att Scrap Mechanic lagt ut nya tweets. Och jag såg den här glorious jävla bilden med ett minigolf-mod i Scrap Mechanic. Och jag tänkte direkt att shit, fan, det här är helt sinnessjukt som fan. Och om folk kan göra sina egna mods i Scrap Mechanic nu, så är det helt jävla sinnessjukt. Så jag exalterar som min helvete, och det kom ut igår. Så vi ska ta och testa det nu. Så jag tar ett uppdaterat spelet, och då har vi en ny flik här som heter Custom Game. Och då kanske du, jag och den där personen där borta undrar vad det är. Och ja, det ska jag ta och berätta till er och mig. Om vi går in på Custom Game så kan vi direkt se att vi har lite mods här och vi har new games här. Och det här är några games som jag har tagit och laddat ner, och de finns på workshopen just nu. Så om vi tar och testar till exempel Scrap Mechanic Golf här som de själva gjort, så får vi ta och döpa inte någonting. Golf som fan. Och klicka play här. Då kommer den skapa en ny save-fil med det här game-modet helt enkelt. Så just nu har vi fyra stycken banor här. Vi kan ta den som var med i den där bilden, lägga ut våran boll, och nu är det blir intressant. För upp till den här punkten har det varit vanlig standard Scrap Mechanic, förutom unika 3D-modeller till alla de här banorna. Men om vi klickar E på den här bollen så står det use. Och nu är vi inne i minigolfbanan. Praktiskt är vi inne i spelet liksom. Och vi kan välja hur mycket vi vill skjuta bollen och allting så här. Och sen, ja, faktiskt skjuta iväg den också. Bara, wow! Shit, vi sköter precis som de gjorde på trailer, fast vi failade så fan av dig! Så det är inte ett jättebra minigolf-game som de har gjort. Men det här visar på... Det visar potentialen, okej? Vi tar ett annat hål. Det där var inget bra hål, så då kan vi ta bort det där. Det här ser intressant ut ändå. Hallå? Det här visar... Fan, jag nog kom. Det här visar potentialen. För detta, kolla, vi är hur grymma. Nej, vad i hela friden? Vad är oddsen att det ska landa just på det där? Och så måste jag börja från början. Alltså, jävla skit jag är. Arg alltså, det här. Och så kan jag dess lägga, va? Returning ball. Oh, nej. Vänta, vadå? Måste jag springa till där bollen är? Det var inte att den returnade, det var jag som returnade. Så jag måste hit bort för att bollen är borta. Ja. Okej, det är inte jättebra programmerat. Men ni förstår principen. Det här är egentligen ingenting med just Scrap Mechanic att göra. Utan det här är liksom en egen story. Så står jag där. Det är praktiskt taget en egen programmerad grej i spelet. Och det betyder att andra kan göra samma sak. De kan programmera sina egna spel i Scrap Mechanic. Och det ser jag stor potential till. Mer potential än vad jag ser till det här gamet just nu. För att den gillar inte att göra som jag vill. Sluta, gå inte till kanten. Vad håller du på med? Åh, cheatcode. Jävlar, åh nej, och så studsar jag tillbaka. Skojar du mig? Hur är det ens möjligt? Alltså, vad fan händer med den här banan egentligen? Åh, jag kan fortfarande gå runt också samtidigt. Hej, tjena. Jag kan stå på min boll medan jag rullar. Nice. Världens mest svagaste slag i hela universum. Och så landar jag på kanten igen. Alltså, det här är ju ett sinnessjukt. Hur kan man göra så jävla fel på så kort tid? Alltså, det här är ju... Det här videon går verkligen bra just nu. Okej, nu då. Nu jävla fan ska den gå bra. Alltså, zooma ut lite grann så vi ser någonting. Vad händer? Och så trycks den på kanten! Så nu när vi har gjort ett custom game, då kommer den hamna här direkt. Men om vi trycker på new game, då kommer vi få upp våra options igen här. Och vi har lite intressanta. Vi har raft. I Scrap Mechanic, den måste vi testa. Så vi startar här med en raft. Ganska obvious. Och vi har lite option på sidan där. Så om vi kollar på här borta, så ser vi att det står stranded. Sleep in the hammock. Det är vårt uppdrag nu. Så det gör vi nu. Och då får vi fram den här grejen där. Sleeping after a hard day's work. Relax in the hammock and dream. If all players are sleeping in a hammock, you can skip the day and night och skit. Den kan vi ta bort nu. Då står det open your workbench. Och den här workbench är också så en custom 3D-modell också. Vilket är cool. Och här har vi alla recept då, så vi kan crafta. Och de här är också custom. Så
Vi kan se här att det finns typ jättelång sån här. Här finns propellrar som inte existerar i gamet i vanliga fall. Liksom och såna här saker. Och de vill att vi ska crafta en wooden grej. Så vi vill ha en wooden hammer. Men för att göra det så måste vi samla in material. Så vi måste gå och hämta lite plast och sånt som ligger här i vattnet. Alltså. Väldigt så här scrap mechanic style. Liksom att bara bokstavligen bara högerklicka bort dem ur vattnet här. Okej, går vi hit. Tar vi och craftar en jävla hammare här. Vi behöver 15 wood. Motherfuck! Alltså om det är någonting som inte går bra idag så är det fan möjligheten att det ska gå bra. Alltså det här är fan skit. Alltså, vad är det där? Vattentank? Nice. Det är så mycket material här, jag tar allting. Av all tid vi har spenderat det här spelet så har vi 90% av tiden varit i vattnet. Det kunde inte jag bara tagit typ. My god, alltså vi hade kunnat tagit material. Skitsamma, nu har vi en jävla hammarjävel. Vi craftar den. Och det tar 30 sekunder. What? Okej, okay. Craft a wooden hammer, den är snart klar. Det lyser en jävla ikonen i hörnet. L. L, hej. Men vad är det här för grej? Stranded. Startlog. Starlog. Så det här är en log. Vadå, har de programmerat in det här nu då? Så att det här finns i Scram Mechanic. Eller är det en custom log? Coolt. Okej, okay, collect. Nu har vi den här. Betyder det att vi kan slå på grejer nu? Vi kan slå våran båt så vi åker till ställen. Exakt som i Raft. Exakt där han. Okej, vad säger du nu? Read Space Rangers Output Log. Okej, okay, så logs har vi här. Där har vi en Space Station grej. Set a waypoint. Där ska vi. Okej, okay. Let's go. Vi kommer komma dit i no time. Oh my god, vad är det här för jävla låda här i? Öppna. Vad var det som var det i? Hallå? Jag hamnar på botten. En kanna eller någonting. Nu vill han att jag ska bygga en purifier. Men vi är snart framme nu i alla fall. Så. Vi är framme. Vi överlevde, vi är på nu. Sharks. Dangerous shark, what's roam the sea? They will attack you and your raft. Better get defenses for yourself and your raft before you... De har verkligen gjort av det. Punkt i prick alltså. Okej, okay, så vi ska in i den här, I guess. Vad fan håller du på med? Vem tror du att du är? Oh my god, varför är du grym? Oh shit, du var mycket grymmare än vad jag kommer ihåg dig som. Okej, okay. Vad är det här? Find a way to activate the outpost. Okej, okay. Jag antar att vi bara springer in i den. Här. Gick runt hela alltet. Jag kanske borde göra det här snabbt. Så! Read antenna status log. Åh, det är logg-grejen. Okej. Okay. Här. Bla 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 bla. Build a craft. Okej, okay, så det här är fan ett helt jävla nytt game. Alltså, ni får gärna skriva i kommentaren om ni vill se mig spela detta. Men det här är mest en visning av vad uppdateringen kan göra. Och ni, jag tror ni ser potentialen redan här. Men vi ska testa lite till. Jag är nyfiken på Floris Lava. Den jävlar. Oh, en intro cutscene. Oh my god, alltså det blir bara bättre och bättre detta. Och shit, där har vi sprängt vårt plan. Oh wait, är det kanske story mode cutscenen? Ja, det är väl story mode cutscenen kanske. Jag var lite för exalterad här kanske. Men ja, vad menas med Floris Lava ifrån? Oh, det gör ont hela tiden tills jag står på någonting. Det är det de menar med Floris Lava. Okej, okay. Så man ska köra single player, normala storm mode, fast du får inte stå på marken för länge. Kommer det bli jättelätt efter man har en bil? Men det är ganska kul koncept då. Och det är också ytterligare ett exempel på vad som är möjligt liksom. Att de har programmerat att ja, marken skadar den där. Men ni såg det, jag såg det. Vi har Portal Gun Game Mode. Det här kan inte disappointa. Det är så tidigt in i det här, den här releasen. Att folk bokstavligen bara haft en dag på sig att göra någonting. Och det här moddet var ute redan igår. Så jag har ingen aning om det är bra eller inte. Jag har ingen aning. Åh, en Portal Gun! För fan! Nej.
Men jag har bara en. Vänta, måste jag ha två guns för detta? Kan jag reloada? Ah, så! Okej. Okay. Ah, vänta, jag åker högre och högre. Ja, jag åker högre och högre. Det är inte så här portalen fungerar. Ah, nej, nu åkte jag kortare igen. Okej, okay, ja. Så om vi tar och bygger en vägg. Vi kör en portal här. Och en portal här. Fast av den orangea sorten. Och så springer vi. Let's go! Okej, det här är ganska shit. Som sagt, det här modet var upplagt inom några timmar av uppdateringen. Okej, jag hittade Among Scrap. Och han sa att det var inte klart. Men han kommer vara klar om några veckor, sa han. Så vi får se hur det ser ut nu. Wow! Man kan ju interfaces till och med. Ah, skippa båten. Men fan vad kul ändå. Det här ger ju folk så jävla mycket kreativ frihet i Scrap Mechanic. Att folk kan göra helt egna games med deras engine, på ett sätt. Okej, så just nu så är jag på ett ställe. Och om jag kollar mina tasks, vilket jag inte vet hur man gör. Är det tab? Nej. Jag är en crewmate i alla fall. Jag kan ljusa, kill och reporta nu. Är det här en annan platta som jag kan göra task på? Då? Är det äta mat som är ljus då? Ja, ah, det är äta mat som är ljus. Så jag måste lägga ut den här hamburgaren och sen ljusa för att göra tasket. Ah, på den kan jag kolla tasks ifall jag reloadar vapnet. Nice, okej. Okay. Så jag har inga tasks just nu. Man kan ju ändå se konceptet. Och som sagt, det här är en dag in. Och sen innehåller uppdateringar också typ optimizations och typ en tutorial för survival mode och lite såna här saker. Inte riktigt den roliga delen. Så om du undrar varför Raft Mechanic och Scrap Mechanic Golf praktiskt har ett känns klara jämfört med allting annat, det är för att de byggdes innan. Det här var de två de liksom launchade med, om man säger så. Så jag är nyfiken som fan och se vad som kommer i framtiden, för det här kan han locka mycket grejer. Så det är jag jävligt exalterad över. Och by the way, jag har försökt kontakta Toffe. Han har verkligen absolut ingen tid just nu att spela in Scrap Mechanic. Men så fort jag kommer lyckas få han att spela Scrap Mechanic så kommer det komma ut mer Scrap Mechanic. Jag ursäktar för att det har tagit så himla lång tid. Men vi får se om jag kanske kan köra någonting själv eller med någon annan under tiden. Men det kommer komma mer Scrap Mechanic så fort vi har tid. Förutom det, tack så mycket för att ni kollat. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då!